Jag har längtat efter den här dagen hela veckan, för idag ska jag laga kimchi. Jag är en kimchi-älskare, jag tycker det är skitgott. Men jag har dock aldrig någonsin testat att göra det själv. Så idag blir en sån här liten testrunda. Jag har kollat runt på massa olika recept, jag har kollat massa videos på YouTube, jag har kollat massa videos på TikTok. Och typ så här. Alla gör på sitt egna sätt. Så jag har tagit lite från olika videos. Och ja, ska försöka slänga ihop någonting idag. Vi ska börja med själva kålen. Jag har köpt så här salladskål, kinakål. Så vi ska skära den. Och sen så ska man skära bort själva stammen. Och jag kommer göra min i så här mindre bitar. Man behöver en stor skål och det här är den största skålen som jag har, så den kör vi på. Jag tror den är lite liten, men det får gå bra ändå. Så ska jag bara skära den så här. Såna här bitar. Och så lägger vi det i skålen. Man ska använda en massa salt. Alltså mycket salt. Och så ska man massera in saltet i så här varje liten bit av kål. Så det här, ja, ägna lite tid åt detta, att verkligen så här få in saltet. Just det, jag kom på det, att jag har läst att man absolut inte ska använda skålar i metall. Så jag får hälla över det här i en annan. Jag har ju faktiskt den här glasskålen kommer på. Vi ska hälla vatten på det här. Man ska så här liksom tynga ner det. Så jag ska sätta lite vikter här på. Den här är ju tung. Det tror jag blir bra. Så sätter vi den här åt sidan. Alltså jag har sett så olika. Alltså hur folk gör. Liksom hur länge de låter det stå. Vissa gör, ja. Alltså väldigt olika. Så jag tror jag tar typ. Ja men vi tar typ 2-3 timmar. Sätter en timer på 3 timmar. Start. Eftersom den ska ligga där i 3 timmar. Så. Påbörjar jag inte riktigt de andra stegen än, för så himla lång tid tar det inte. Vi ska så här skära upp allt annat som ska vara i kimchin, och det är rättika, jag har valt att ha salladslök och morot. Sen så ska vi också göra själva marinaden, och den ska vi göra på lök, äpple, vitlök, krydda, och sen så ska vi också koka ihop vatten och rismjöl som också ska i det här. Så att det blir lite mer så här sticky liksom. Men som sagt, det tar inte 3 timmar att göra allt det, så jag ska bara ta det lite lugnt innan jag påbörjar det. Vill ni kanske se vad jag fick i present av Sebbe på Alla hjärtans dag? Titta! Ett sånt här hjärta. Burken var jättefin. Den här ska jag spara och ha till annat. Och den var fylld med alla mina favoritsmaker. Nu har jag ätit några, så jag är inte så många i fortfarande. Men så här ser den ut. Alltså det luktar så gott. Det är de här lintkulorna och bara så här deras original med mjölkchoklad. Och sen är det dessa med vit choklad. Jag älskar ju vit choklad. Och sen de här, alltså så goda. Det är strawberries and cream. Så det är liksom vit choklad och sen inuti är det så här en krämfyllning med jordgubbar. Vi tar en sån här. Ska visa. Så ser de ut inuti. Så jävla gott. Så jag behöver precis vad jag tycker om. Jag behöver leta upp hur man
Oj, nu står jag fel. Hur man säger upp vår lägenhet. Uppsägning. Uppsägningstiden är 3 hela kalendermånader. Och börjar vid månadsskiftet efter det vi mottagit uppsägningen. Uppsägning av hyreskontrakt måste alltid ske skriftligt i originalversion. Fan. Bläcket är typ helt slut. Hej. Kan du skriva ut på jobbet för bläcket i skrivaren är slut så jag kan inte skriva ut uppsägningen? Ja, det kan jag om du skickar en plätt till en gång. Ja, men då gör jag det. Jo, nej, va? Ja. Ja, tack så mycket. Hej. Så nu tänker jag att vi fortsätter på kimchin och jag ska göra den här rismjölsblandningen först så att den får koka upp och så att den hinner svalna. Så vatten. Sådär. Detta är rismjölet som jag köpte. Det stod 2 matskedar i receptet. Men jag vet inte, det känns som det är väldigt lite. Jag tar en extra. För i alla videor som jag har sett som har gjort det här så har de liksom en ganska stor mängd av det här. Så blandar vi. Det här ska koka upp och bli en tjockare pasta. Så låt oss göra själva marinaden. Äpple och lök. Vi har ingefäran. Nu gör jag ju en ganska liten batch. Att jag vet inte om det här receptet liksom blir bra. Så jag vill inte göra så här jättemycket på en gång. Ifall det kanske inte blir lika gott som jag tänkt mig. Man kan ju helt klart göra en större batch. Det här behöver inte vara så fint uppskuret. För det här ska vi köra i matberedaren sen. Vi ska smaksätta det här och jag har fisksås och lite så här, alltså jag höftar lite ingredienserna för att eftersom det är så himla olika alltså beroende på recept och hur folk gör så ja, blandar jag ju lite av allt. Men jag tar ungefär 1 deciliter av fisksåsen. Och om man vill göra den här liksom helt växtbaserad så går det att inte använda fisksåsen och sen göra en annan marinad som liksom får ungefär samma smak. Om ni är intresserade av det så går det att hitta. Och sen så behöver man så här chilipepparpulver. Den här har jag köpt. Den heter till och med så här kimchi-pulver. Men vi ska testa och se om den här är god. Jag tar en och en halv. Man ska även smaksätta den med något sött. Jag kommer använda strösocker idag. Man kan använda honung, rörsocker, ja, vad man nu känner för. Så jag kör en matsked socker. Kanske lite till. 1,5. Så ska jag bara blanda ihop allt här. Jag tänkte att jag bara så här ska smaka lite på den. Se vad jag tycker. Oj. Det var inte det lättaste. Ja, vi ska ha i det här risgrejset. Rispastan. Och nu så ska jag bara skära upp alla de andra ingredienserna som jag ska ha i kimchin. Så jag har rättikan. Det fanns inte ett så stort utbud av det här på Ica. Det är ju inte direkt säsong nu kanske. Ja, jag har den här biten. Och sen så har jag 2 morötter. Och sen så har jag ett helt knipe med salladslök. Som ni säkert vet. Om ni hänger med i mina vloggar. Så är vi ju i flyttprocess. Och
Vi var på 2 visningar igår. Och den första lägenheten, den tackade vi faktiskt nej till. För att det kändes liksom inte... Det kändes inte som att vi skulle trivas där. Det var alldeles för mycket... Alltså själva området var alldeles för mycket så här... betongdjungel för vår... smak. Själva lägenheten var jättefin, så det var ingenting fel på den. Men det känns bara inte rätt. Så vi tackade faktiskt nej till den. Och sen så var vi på en till visning. Och vi visste liksom redan innan att amen, den här lägenheten kommer vi tacka ja till. För vi vet att vi kommer att gilla den. Så vi var på själva visningen och vi var även så här på plats nummer 4 i kön. Och ja, lägenheten var fin liksom. Vi bara, ja men den här tackar vi ja till. Så vi gjorde det direkt efter vi hade varit på visningen. Och så tänkte vi så att vi bara, ja, alltså vi kommer inte få den här. Vi är på plats nummer 4. Den kommer inte bli vår liksom. För redan där på morgonen så hade vi fått besked på en annan lägenhet som vi var på plats nummer 2. Att vi inte fick den för de som var 1 tackade ja. Så vi bara, alltså att 3 personer ska tacka nej på den här. Det känns inte så troligt. Alltså så här, det var en lägenhet i ett attraktivt område. Lägenheten var fin, stor. Ja, så vi bara, nej. Det här är ingenting vi kommer hoppas på liksom. Men som ni kanske förstod, eftersom jag försökte skriva ut uppsägning av lägenheten och sånt här, så fick vi faktiskt den lägenheten. Och jag tänkte att jag ska prata mer i en annan vlogg om den och typ visa planlösningen och sånt här. Men det tar vi en annan gång. Alltså jag hoppas verkligen att det här blir gott. Jag är så taggad på att testa det sen när det är klart. Jag ska försöka så här skära de här i... liksom små strimlor. Det är inte det lättaste. Den här kniven är inte så skarp heller. Men typ lite så här strimmelaktigt. Här kan du mer se. Här blir det mer strimlor. De här är färdiga nu. Eller tiden har gått ut. Så vi ska kolla. De ska liksom så här ha krympt lite. Och vara typ. Alltså lite elastiska. Ni ser lite hur typ konsistensen har ändrats lite. Så jag tar lite i taget. Oj. Vi vill absolut inte ha kvar någon vätska i själva kolen. Jag har en till sån här skål. Så det som liksom är färdigkramat, det lägger jag ner där. Jag provsmakade lite bara för att se hur salt det var. Alltså de här var inte särskilt salta. För jag vet vissa recept så har stått så att man ska skölja det jättenoga. Medan i vissa recept så står det att man ska låta saltet vara kvar liksom. Jag sköljer inte av det. För jag tycker inte det behövs för att det var inte särskilt salt. Alltså jag har verkligen noll plats på diskbänken typ. Så vi kör det här istället. Men här är alkohol. Jag ska slänga i alla andra grejer. Som jag har skurit upp. Sen så har vi själva marinaden. Som vi häller på. Eller i. Alltså, åh, det luktar kimchi. Jag har plockat fram plasthandskar så att jag verkligen så här kan komma åt och täcka allt med marinaden. Allting ska verkligen vara jämnt täckt. Varenda liten morotsbit, varenda kolbit. Så det här kan man ju lägga ner lite tid på så att man verkligen får allting ihop blandat. Åh, det luktar så gott! Jag har varit duktig nu och plockat undan på diskbänken lite mer så att jag har plats till att hälla upp allting i
burkar. Så jag har plockat fram 3 stycken burkar som är liksom rengjorda. Så jag fyller inte den liksom ända upp. För att den här ska stå och fermentera sen. Och då liksom... Ja. Det kommer att växa lite och så här. Så inte ända upp till kanten. Jag trycker ner den lite också. Typ sådär. Det blev ändå ganska mycket för att liksom vara en mindre batch. Och ni behöver inte oroa er. Jag ska torka av bokarna sen så de liksom är rena och fina. Jag ska ha en fjärde bok också. För här var lite mer kvar. Trycker ner det också. Sådär. Jag tänker att jag tar en liten smakbit här bara från en av bokarna. För att testa och se. Det här var krut i den. Den var stark. Så nästa gång tror jag att jag tar lite mindre av chilipepparn. Alltså jag är inte jätteförtjust i stark mat. Sätter på locken ordentligt. Så alla burkarna är rengjorda och fina nu. Så det jag ska göra det är att vi har såna här skåp här ovanför. Som alltså är mörka och så. För de ska stå i 7 dagar. Och fermentera i mörker. Så man kan sätta dem typ på diskbänken och lägga en handduk över. Vi har så lite yta på diskbänken redan så jag kommer sätta in dem här istället. Och så här dagligen kan man gå och liksom öppna på locket, skruva upp och liksom låta luften komma ut och skruva åt igen. Men här inne är liksom perfekt plats till de här. Här kan ni se, här står de. Så stänger vi här bara. Ni vet vad det är dags för. Dagens råd. Och idag hade vi en ny temperatur. 8 grader. Så jag fick byta till den här lite mörkare nyansen. Sebbe är hemma, så vi ska skriva under kontraktet nu på den nya lägenheten. Men jag loggar in på mobilen här. Men gör det bara här, det blir mycket lättare. Nej, det gör det inte, för då måste jag scanna den och sånt. Så nu loggar jag in. Kom hit och scanna. Nej, jag tycker inte komma till dig. Jo, men Tova, det blir mycket lättare, för jag vill läsa kontraktet också. Jag vill inte läsa det på internetfonen. Kom hit och scanna. För du är jobbig! Tova, du filmar. Oj, det visste jag inte. Jag sa inte att vi får nycklarna den första, för första maj är ju röd då. Ja, det är också fint. Så jag funderar på att få... För att det står, hyresgästen skall... vänta. Får tidigast tillträde lägenheten klockan 12 den första vardagen i månaden om inget annat avtalas. Så det borde ju bli den andra. Ja. Då är vi här. Klick! Det var min tur! Sluta. Bank eller du? I love you. Vi behöver ju posta brevet, så det ska vi göra. Vi tänkte vi ska göra det på Maxi, för vi ska köra handla. Och sen så ska vi även alltså dit vi ska flytta är lite så här problematiskt med parkering, men vi har sökt en parkeringsplats, så vi hoppas att vi får den. Men vi ska köra dit och kolla också, för att vi skulle se vem som äger några andra parkeringsplatser som ligger i närheten. Så vi ska bara dit och spionera och se. Och sen tänkte vi fira lite idag också. Så vi tänkte vi ska köpa pizza på Maxi. Som vi ska ha till kvällsmat. Vet du vad? Vad? Vi kommer kunna köpa pizza på restaurang Bogen igen. Så jävla gott var den. Ja, men det var okej pizza. Okej. Okay. Faktiskt. Ja. Vi har ju inte haft något sådant här. Nej. Men restaurang Bogen var bra. Så sa vi. Ja, det är ännu längre till Jans pasta pizza. Ja, det blir aldrig Jans pasta pizza igen. Nej, det blir en hel dags utflykt. Fan, det är spännande.
Ni får tyvärr inte se vad vi har köpt, för vi är väldigt hungriga och vill äta. När vi var på Lidl, så när vi stod i kön, eller i kassan, så kom vi på, fan, vi har glömt våra påsar i bilen. Men det var en person framför oss som var jättesnäll och gav sin påse till oss. En påse. Så det var inte, de gav inte sig oss sin påse som skulle använda. Nej. Utan de hade en påse som de inte behövde. Så ja. Men det var jättesnällt i alla fall. Ja, det gjorde oss jätteglada. Ja, vi blev jätteglada. Och så är vi jätteglada också för att vi har fått den här lägenheten. Och troligtvis får den där parkeringsplatsen också. Precis utanför. Ja. Så. Det var så jävla flyt. Ja, verkligen. Faktiskt. Alltså jag tror aldrig, ni har ändå varit med ett tag. Jag har haft jättemycket otur, men jättemycket faktiskt. Så jag vet inte om ni har sett all otur jag har haft, men... Nej. Så det är faktiskt, det känns fantastiskt bra att det nu vänder. Faktiskt. Lite sjukt. Ja. En annan sak som jag gjorde, vi skulle ju såhär posta det här brevet. Och så först så skulle vi köra iväg, så kom jag på, fan jag glömde ta med den. Så springer jag upp och hämtar den. Och sånt, och sen när vi har kört en bit och typ varit vid lägenheten och sånt, så kollar jag. Jag har ju glömt att lägga i den i kuvertet. Oh, så efter vi har ätit får vi gå till ICA och köpa frimärken där och posta det där. Så jävla typiskt. Typiskt mig. Sånt gör jag. Typiskt oss. Ja, typiskt oss. Vi är fan lika. Kolla så hon ser ut där. Titta. Nu har vi varit borta jättelänge. Förlåt. Fan, ursäkta, vi har ett väldigt stökiga bord, men... Här har vi i alla fall pizzorna. Alltså de här pizzorna från ICA är så goda. Ni ser själva hur de ser ut. Majas pärla. Alltså det är det bästa. Ja. Oh. Men kolla här på min. Alltså. Åh. Oh. Och de kostar bara 84 kronor typ. Gud vad gott. Ja. Alltså ni anar inte hur skönt det är att vi fick reda på att vi fick lägenheten idag. Alltså ni vet hur dåligt jag mötte över den här situationen. Och jag trodde verkligen inte att det skulle gå så här snabbt. Jag trodde ändå att det skulle ta några månader för oss att hitta någonting. Allting bara så här har försvunnit från axlarna. Det är så skönt att bara så här veta att hit ska vi flytta. Vi flyttar vid det här datumet. Och liksom så här att också är på ett ställe vi liksom redan känner till och vet att vi kommer att trivas i. Det känns så himla bra. Jag är så himla glad. Alltså så här, jag har typ inte smält det. Jag har typ inte fattat det. Ja, jag är fortfarande... Ja, jag vet inte. Det kommer att bli så himla bra. Och vi båda två är så glada. Och ja, vi längtar så himla mycket tills vi liksom har flyttat och är i vårt nya hem. Det känns så bra. Det är verkligen ingenting som känns fel. Ingen konstig magkänsla överhuvudtaget, utan det känns bara jättebra. Tack så mycket för att ni ville hänga med mig idag. Glöm inte bort att prenumerera, kommentera, gilla. Jag har ett medlemskap på kanalen om ni skulle vilja vara medlem på min kanal. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i min nästa video. Hejdå!